your posture up. That's good. Sista uppropet från Peter Granqvist. Tänje BJJ. Nej, han kommer. Han kan ta bilen. Vi kommer, skriker han. Han är här. Damer i lilla bältet, minus 58,3. Anna Hammarsten, Katina Holmsby, Linda Lindström, Nacka Dojo. Och kom ihåg, inga suspar tillåtna. Hello, Kristin. Thank you.